Jeg har 22 i skor. Jag lämnar efter mig ett spår av snor. Jag vet inte vad jag är och jag vet inte vad jag ska. Nej, jag vet inte ens vad som är fram och bak på en häst. Men jag har en ärta i näsan. Vi får se vad det kan ge.